Vet du egentligen hur mycket du kan göra som närvårdare? Med en grundexamen inom social- och hälsovårdsbranschen kan du till exempel jobba på äldreboende, daghem eller sjukhus. Det här yrket passar dig som vill jobba med människor. Interaktionsförmåga och en genuin vilja att hjälpa andra är viktiga i det här yrket. Vivamia lär dig de färdigheter en närvårdare behöver i praktiken. Och dessutom används läromiljön Vamia Easy. Ett smart hem där du får bekanta dig med välfärdsteknologi. Ett område som blir allt viktigare inom vårdarbetet. Examen ger möjlighet till fortsatta studier och via Vamias Novialed kan du utföra yrkeshögskolestudier under din tid vid Vamia. Med möjlighet att bli antagen till Novia utan inträdesprov.